Hej allihopa! Låt oss ta en titt på vad som hände denna veckan i Soy Luna. Från och med nu lovar jag att göra allt som är möjligt för att hela den enorma smärtan jag orsakat er. Även om jag vet att Lily är min mamma nu så känner jag att jag har två mammor. För du kommer alltid vara som en mamma för mig. Hur är det möjligt att om min band ska bestämma vem som får sjunga? Alltså tänk om vi inte kommer med på öppna scenen. Jag vill åka med dig i tävlingen. Tusen tack Simon, seriöst. Tack. Att Amber blev adopterad av för Sharon. Va? Amber tror på det. Tiden och närheten de två kommer känna kommer att eliminera alla misstankar. Min lek är att få Matteo att bli kär i mig. Dagarna på det här stället är räknade. Vi kommer stänga Jam & Roller. Varför dolde du sanningen för morfar? Varför gör jag inte för honom också? Varför gömmer ni er här? Och i de där kläderna? Vi hade inget att ta på oss. Men det är Pedros pappas kläder. De får inte ens röra. Du, jag är ledsen för det där med dina föräldrar. Du vet att du kan räkna med mig om du behöver något. Vi måste hålla ögonen på Amber. Hon pratar om sin bakgrund med Luna Valente. Håll koll på henne. Snart fattar Matteo hur han känner för mig egentligen. Jag är säker på att han kommer bli min. Men hur är det möjligt att han nästan är klar med skolan? Jag kan inte få ihop det. Sol har faktiskt inte åldern inne för att vara klar med skolan i år. Det fattas ett år, eller har jag fel? Är det inte så? Och med min applikation... Ricardo! Ja, vad gör du här? Jag kom för att hämta Nina. Vad gör du här? Wow. Vi får göra oss av med bilderna. Vi kan inte lämna några spår från den tiden. Vi håller på att reparera banan. Ni vet, på grund av branden. Parade har förbjudit oss att prata om branden med Luna. Ha? Varför? Varför får ni inte prata med mig om branden? Om inte Ricardo lyssnar på förnuft får jag ta till juridiken. Du har hemligheter. Jag vet inte vad du pratar om. Jag kommer få reda på sanningen. Nej. Tänk om Peter får veta. Han är min bästa vän. Jag kan inte fortsätta ljuga. Vad har du ljugit om, Nico? Minns ni fuktfläcken på väggen på Roller? Den har jag gjort. Det här stället är gigant. Det här stället är fantastiskt. Vad säger ni? Rollers tid är över. Vi måste tänka på framtiden och att hitta jobb är inte alltid lätt. Luna, om Jam & Roller stänger måste jag åka tillbaka till Mexiko. Va? Vad är det där? Jag vet att vi genomgår en jobbig period för vi måste ta ansvar för allt här. Men det är nu vi måste vara smartare än någonsin. Hon spelar jättebra. Hon är en duktig skådis. Hon tar det verkligen på allvar att låtsas vara min flickvän för att få Luna att glömma mig. Det med Fernando och Matteo är bara en lek. Om vi det får veta kan vi glömma den sista öppna scenen. Nej. Enligt min far så är det andra intressen på spel, utöver de strikt professionella. Rosales, vad gör du här? Jag menar, trevligt att träffas. Jag måste se rinken nu omedelbart. Uppehåll honom, okej? Okay? Men låt honom absolut inte se rinken. Nej. Ricardo lyssnade inte. Och nu får han ta konsekvenserna. Ja, jag behöver prata med direktören på Vidia. Rosales, direktören på Vidia är här och han vill se rinken. Va? Va? Herr Rosales, vad gör du här? Luna, hur står det till? Seriöst, jag kan nästan inte tro det. De andra kommer att älska att du är med på öppna scenen. Och Roller stänger, så vi måste säga farväl ordentligt. Säger du nej till en sista dans? Så vitt jag förstår har du satt upp videokameror i egendomen utan Vidias tillåtelse. Stämmer det? Den katastrof! Jag har haft väldigt mycket tålamod med er, men nu räcker det! Det var droppen! Tusen tack för att ni kom hit till den allra sista öppna scenen på Jam & Roller! Men min plan lyckades bättre än förväntat. Alla trodde på lögner om att Amber är min systerdotter Sol Benson. Ni var helt fantastiska. Ni har helt klart en mycket lovande framtid. Så vadå, ni ger oss en chans till, eller? Tyvärr är beslutet redan fattat. Jam & Roller stänger. Se Soy Luna på Disney Channel.